Idol med den här juryn att det är bra att fjäska för juryn. Så om Anders Bagge är lite sur, tar du fram det här ur bakfickan och tar ett stort bett av det. Okej. Okay. Prova det. Ja, ska jag prova. Lycka till. Tackar. I got my first will six rim, bought it at the five and dime. Anders Bagge har fått en jättekonstig fobi. Han klarar inte av när folk äter äpplen. Det är ungefär som någon drar med fingrarna på eller naglarna på en sån här blackboard. Du sjunger lite faktiskt som om du bor döv. Förstår lite så här, man hör för hungrigt och det är inget fel med det. Det är någonstans där det känns som att... Det får du plus för. Där rök din guldbiljett, du hade en på gång. Jag sa det. Fy fan, vilket jävla arsle. Det där är Peter Skitgide som har gjort det där. Det funkar äpplet du. Men jag kommer inte vidare, men han blev jävligt sur. Blir han sur? Ja. Det kliar hela min kropp, det kliar över hela jävla ryggen nu. Fan. Nu blir jag på dåligt humör också, jag hatar äpplen. Tack så mycket, bra jobbat. Ja. Nästa gång ger vi han en banan istället. Ja.